Hösten är här på riktigt nu. Känner ni det? Ja. Ja. Och det är ganska många människor som blir lite deppiga när det är så här mörkt ute. Men samtidigt så kallas ju våra grannar i Danmark ofta för världens lyckligaste folk. Så då undrar man ju, vad vet danskarna som inte vi vet? Eller hur? Så jag gjorde så att jag åkte dit trots språkförbistringen och undersökte detta. Vad gör du för att lysa upp tillvaron när det blir mörkare och mörkare? Jag försöker hålla mig i gott humör och så för att inte bli för bekymrad över de långa mörka. Nej, jag förstår. Vad Preben säger är att det som lyser upp tillvaron mest i Danmark, det är glöden från drottning Margaretas cigarett. Någonting som kan få folk på bättre humör, det är ju musik. Så finns det någon bra dansk musik som man kan lyssna på för att bli på bättre humör? Ja, men... är du här i Bensen, eller vad? Vad Preben säger är att... nej, det finns ingen bra dansk musik. Nu när hösten kommer så blir det mörkare. Ja. Och folk blir lite deprimerade och sådär. Och då är det viktigt att prata med någon. Känner du att det finns någon som du kan prata med? Alltså, men den tänker du professionell eller bara man snackar med vänner och familje? Nej, just det. Jag behöver säga att det finns en person som hon kan prata med varje dag som lyssnar. Hennes bartender. Spott du om något? Nu är jag inte helt med mer. Ja, om inte han är där så finns det någon annan bartender som hoppar in den dagen. Så att säga. Vad gör du för att hålla dig glad? Vad gör du för att vara glad? För att vara glad? Leja. Ja. Vad Preben säger är att allting har blivit mycket roligare sedan han bytt ut fruktstunden på hans dagis mot cig och öl. Vad är ditt recept på lycka? Ja, mitt är selvfølgelig att min barn har det gott och jag har det också gott. Ja. Mitt är gift allsammen och har det gott allsammen. Jag har 6 barn, så det är en flock. Ja. Ja, vad Preben säger är att hennes recept på lycka består av 3 ingredienser. Humle, gäst och vatten. Tack så mycket. Tack.